11, an der 14. Kontinuio, talet 11, 3, so her, innebär ett tretal, alltså 1 multiplicerat med 3 upphöjt till 1, och därmed 1 multiplicerat med 3 upphöjt till 0 betyder det, och sen 10. Det vill säga, vi har 3, och därmed med 1, 10, så har vi 4, 10 med basen 10 som de vill. 4 med basen 10. Nu ska vi titta på A. 11, 4 den här gången. 4. Vi ska omvandla den till 10. Så ska vi ha 1 multiplicerat med 4 och upphöjt till 1. Och därmed 4, nej, 1 multiplicerat med 4 och upphöjt till 0. 10 där. Så har vi 4. Och därmed 1, 10, så har vi 5, 10. B, har vi 11, 5. Så vi förväntar att det ska vara 6, 10, därför ni ser redan 4, 5 här. Så vi förväntar att det ska vara 6, 10. Så 1 multiplicerar med 5 upphöjt till 1. Och därmed 1 multiplicerat med 5 upphöjt till 0. 10. Alltså det här är 10 tal för basen 5 och det här är 1 tal för basen 5. Så har vi 5 och därmed 1. 10. Så har vi 6 basen 10. Ska vi ta C. Det bara till C. Aha, 8. 11. 8. Vad förväntar vi? Det ska vara 9, va? 9 med basen 10. Så har vi 1 multiplicerat 8 upphöjt till 1. Och därmed 1 multiplicerat med 8 upphöjt till 0, 10. Så har vi 8 och därmed 1 basen 10. Så har vi 9 med basen 10.